pappersrulle. Vilken fin pappersrulle du har. Vilken fin pappersrulle du har. Det är så fin pappersrulle här. Åh, vilken fin pappersrulle här. Tackar. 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 Åh, så fin pappersrulle. Och så får Matte den då. Får Matte pappersrullen. Får Matte pappersrullen. Får Matte pappersrullen. Tackar. Tackar. Och så. Åh, tackar. Tackar. Vad duktig du var. Så fint. Tackar. Tackar. Vilken pappersrulle. Vad är pappersrullen? Ta pappersrullen. Vad är pappersrullen? Oj. Åh, vad duktig med pappersrullen. Tackar. Nu får Matte pappersrullen. Åh, vad duktig, tackar. Tackar, tackar, vad duktig vovve du är. Vilken duktig vovve. Hej. Oj, vilken duktig pappersrulle. Vilken duktig pappersrulle. Hej. Vilken duktig pappersrulle. Vilken fin pappersrulle du har. Oj, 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 oj. Vilken bråkig pappersrulle. Vilken bråkig pappersrulle. Oj, pappersrulle. Vad är pappersrulle? Vad är pappersrulle? Vad är pappersrullen? Ja, det är fin. Kan du gå och gömma pappersrullen? Oj, jag är fin pappersrulle. Oj, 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 vilken bråkig. Vilken fin. Vilken fin pappersrulle du har. Nu kommer till Matte. Kom till Matte med pappersrullen. Kom till Matte. Kom till Matte. Kom med pappersrullen. Vad duktig. Vilken fin pappersrulle du har. Vilken fin pappersrulle du har. Duktig.